Outdoor Weekend! Jag heter Veronica Karlsson och jag är projektledare för Outdoor Weekend. Under projekttiden så kommer vi att ha 6 event. Det är 3 event varje år. Det är 3 event 2018 och 3 event 2019. Och det är event på vintern och på våren och på hösten. Och under de här 3 eventen så samlar vi så många aktiviteter som möjligt under en viss helg. Så att många kan prova olika typer av aktiviteter. Med fokus då på utomhus såklart. Outdoor Weekend omfattar regionen från Trosa, den yttre delen av Nyköping, det vill säga landsbygden, och Oxelösund. Jag tror på sådana här större projekt där vi samverkar över flera kommungränser och väldigt många företag ihop, för att det är så våra gäster ser. Man ser ett område, man ser inte en enskild kommun eller ett enskilt företag, utan vi behöver ha bredden. Så det tror jag är positivt. De som är projektdeltagare i det här projektet, det är olika typer av verksamheter. Det är de som har boenden, det är de som bara har aktiviteter eller de som har både boenden och aktiviteter. Och vi vill skapa möjligheter för dem att samarbeta i regionen för att hitta fler aktiviteter, men även att kunna marknadsföra och kommunicera de aktiviteter som man redan har idag. Det hjälper ju oss att marknadsföra vår verksamhet. Vi är ju duktiga på vår verksamhet här med cykling och utomhusaktiviteter. Men sen ska vi ju nå ut med det till våra kunder. Och då är Outdoor Weekend jättebra där med sin marknadsföring. Och det hjälper oss väldigt mycket. Under projektet har vi märkt att vi har fått mycket mer cyklister hit, och det är ju väldigt bra för vår verksamhet eftersom vi är uppstarten, så att vi får visa upp vad vi har här på gården.